heter Ann Nyberg och jag är textilkonstnär. Bor i Gnesta och har arbetat med väv i över 40 år nu. Och jag tänkte berätta lite om hur jag går tillväga. Jag börjar alltså, för det är ju, jag börjar med en kritskiss. Och här är ett exempel på en skiss. Och det är ju snabba, intuitiva skisser som kommer, tar typ en timme eller drygt. För sen får jag ju sätta igång och fixa till vissa saker för att få en färdig. Och tänka ut en plan då, hur jag översätter kritans färger och uttryck till det här. Det här då som är en färdig produkt. Och det är väven som kommer i slutändan. Den här är ju färdigmonterad och klar för hängning. Den kallar jag för gränslan, den här väven. Sen vidare då tänkte jag gå in i vävkammaren. Och visa lite hur jag arbetar. Här inne håller jag på och bygger mina bilder. Jag kallar det för ett bygge för jag tycker att det är precis det jag håller på med. här har jag en färgskala som jag använder mig utav. Och då är det ullgarner alltihopa. Och lingarner, bomullsgarner, silkegarner. Allt på en linvarp som är där då. Teknikerna, alltså jag använder mig av traditionella bildvävstekniker. Och sen tillkommer det, ja, massa fantasi egentligen. Men det är massor av broderi. Och det är virkade inslag, det är snoddar och det är allt som rör sig som kan bygga bilden och bli tredimensionell. Så det är vad jag sysslar med. Den här idén fick jag väldigt tidigt då när jag hade gått en utbildning i vävning och broderi. Och då fick jag idén att jag skulle hitta ett sätt att hitta en bild, min bild. Och idén kom då att jag skulle sammanföra två uttryck som är kritans uttryck. Och överföra det till garn. Jag kanske tycker lite att kritan har varit som en dirigent under alla år när jag utvecklat det här. Och fått ihop de här två. Så att det var ju grundtanken och idén. Och så har det blivit genom alla år. Och här inne har jag ju lite olika saker då. Som stimulerar fantasi och sådana saker. Och sen den här väven då som jag håller på med här. Den ska bli klar nästa år. Och det här då, visar du den där. Det här är första delen av det, sen ska de sammanföras. Så. Sen kommer vi ut i en hall. Där jag har en hel del vävar som står och väntar på att bli färdiga. Och det tar ju tid det här. Det är en mognadsprocess som allt annat. Sen har jag lite förråd här. Lite förråd och där är en väv som jag gjorde en serie på under pandemitiden. Av den här instängdheten för jag kände att jag måste få ett uttryck på känslor. Och det blev det. En hel serie på 6 stycken sådana. Så. Och sen tänkte jag så här då att vi skulle gå in till en annan liten helighet där jag bygger lite målningar och tecknar en del. Och det är ju väldigt mycket inspirerat av den tiden när jag bodde i London på sena 60-talet i ett konstnärskollektiv. Där lärde jag mig att teckna en hel del. Och sen då senare när tiden gick så började jag måla mycket kvinnobilder och jag visste väl inte då riktigt vad jag skulle göra av med alltihopa. Sen för en tid tillbaka så
förstod jag vad jag skulle göra. Jag skulle göra collage av de här. Och då klippte jag ut dem. De låg målade på akrylpapper. Så klippte jag ut dem. Och sen byggde jag ett tuschlandskap. Där jag satte fast dem då. Limmade fast dem på akrylpapper. Och så har det blivit. Och här nu sammanställer jag då. För en kommande utställning som ska heta Tjejrummet. Och det blir i Stockholm nästa år. Så att det är någonting som är väldigt, väldigt roligt att hålla på med. Och det är en dröm som jag har haft länge att göra ett tjejrum och ta hand om alla de här tjejerna med alla sina känslor.